Kulturen presenteras då. Navigera och släpp med ekonominavigation. Vi hjälper dig att navigera rätt både på och utanför isen. Påminnelse om Sunes hörna på söndag. 14.45, Patrik Klyft på scen. Sedan uppsnack med Tobbe Karlsson. Vi grillar vår ordförande Mats Johansson. Supporterklubbens ordförande Pierre Lövgren får frågor om Blackbags. Förtäring som tunnbrödsrulle med dryck för 40 kronor erbjuds för det som så önskar. Musik och underhållning och alla önskas hjärtligt välkomna. Kära tittare och lyssnare, Kågan här tillbaka. Står här med Jonas Karlsson. Först och främst, Jonas, stort jävla grattis till seger mot Olofström. Tack så mycket. Jag tycker vi gör säsongens bästa match hittills. Håller du med mig? Ja, det kan jag nog göra. Det var en jävligt bra match. Ja, vi vinner närkampen och där tycker jag vi vinner matchen också. Ja, precis. Vi var lite hetare i kampmomenten och så än vad vi varit innan. Så det, ja, det var jävligt bra. Nu är vi med i karusellen igen om vi säger så. För nu är vi där och slåss ju. Kallinge väntar på här hemma nu. Jätteviktig match igen. Det kan inte vara särskilt svårt att ladda om i alla fall. Nej, det är det inte. Det ska bli jävligt roligt. Fullsatta läktare och ja, ett jävla tryck, så det ska bli kul. Nu har vi vunnit bara en match på full tid och sen senast vann ju Kallinge i sadden. Hur ska vi göra för att besegra Kallinge här på söndag, tror du? Nej, vi ska spela som vi gjorde mot Olofström. Vinna alla kamper och allting, så då kommer vi vinna matchen med. Du, Jonas, önskar dig ett stort lycka till. Och glöm inte, you never walk alone för... Det är vi som är KK. Kära tittare och lyssnare, Kåkon här tillbaka. Står här med ytterligare en hjälte, Marcus Wallmark. Stort grattis till segern senast. Tack så mycket. Och inte nog med segern, du hade spelat verkligen en huvudroll, även om det var en lagseger. Ja, självklart för en lagseger, men det är alltid kul att ha poäng och mål, så en extra bonus där. Vad tycker du nyckeln var till att vi vann senast? Nej, men det som Ågren sa, jag tycker hela laget jobbar riktigt bra och tycker det var en välkänd seger. Jag tycker man ser här också nu på träningen att det är liksom, man ser verkligen tändningen lysa i ögonen på alla. Håller du med mig? Ja, men absolut. Det känns, det är bra stämning i laget nu. Hur ska vi göra för att besegra Kallinge? Nej, men det är väl bara att fortsätta där vi slutade sist mot Olofström och få hela laget att jobba hårdare än deras lag, så vinner vi. Ja, för vi vet ju att Kallinge, det är ju mycket tuta att köra, om vi säger. Ja, exakt. Nej, men vi har ju mött dem tidigare under säsongen, så vi vet hur de spelar, så det ska inte vara något problem. Då går vi ut och tar Kallinge. Det tycker jag. Och glöm inte, you never walk alone för. Det är vi som är KK. Kära tittare och lyssnare, KK:n här tillbaka. Jag står här med Johnny Ågren. Johnny, först och främst, ett himla stort grattis till segern senast. Ja, tack så mycket. Vilken härlig kämpainsats vi gör. Det tycker det är en riktig lagseger. Ja, absolut. Tycker de två senaste matcherna har vi spelat som ett riktigt lag där ute. Alla fyra kedjor har pumpat på riktigt bra, så det, ja, det är roligt. Jag tycker, vi vann ju närkampen här, och det tycker jag nyckeln var. Ja, ofta blir det de här täta, tajta matcherna. Att, vinner man en mot den situationerna så kommer man långt i matchen. Även när de gjorde 1-0 här i powerplay så tyckte jag man hann aldrig bli orolig. För det känns liksom ändå som att vi hade den här matchen, kom i kvitteringen snabbt också. Ja, absolut. Nej, men vi känner oss starka just nu. Så det är bara jobba på det som vi börjat bygga. Så får vi se hur långt det räcker. Kallinge här hemma nu. Bara 100 biljetter kvar i dagsläget. Folkligt, festligt, fullsatt och en riktig kamp på isen antagligen. Ja, absolut. Det ska bli jätteroligt att möta Kallinge. De har ju gått riktigt bra här och ligger tvåa i tabellen, så ja, det ska bli kul att få mäta sig med dem. Vad är nycklarna till seger här, tror du? Ja, samma laginsats. Alla jobbar för varandra. Krigar varje närkamp och ja, det är det som det handlar om. Ni gör det och vi gör det på läktarna. Och stort lycka till och glöm inte, you never walk alone för... Det är vi som är KK. Kära tittare och lyssnare, Kåkon här tillbaka, står här med Anders Grönlund. Först och främst, Anders, vilken underbar seger senast. Ja, det var skönt att säga att hela laget sliter och krigar och alla känns delaktiga. Det var riktigt skönt. Om jag säger att det var säsongens bästa match, håller du med mig? Ja, om vi säger, lagmoralen var ju riktigt, det var ju toppen i år. Liksom alla sliter och kämpar, så sen finns, tycker vi att vi har lite små delar vi kan jobba på. Givetvis, vi är inte fulla än, utan, men det var en skön seger. En nyckel till segern tycker jag var att vi nu vann närkamperna, håller du med mig? Ja, vi har pratat mycket om nu, det är liksom bara visa att man är större och starkare och tränar bra hela säsongen, och vi känner att vi
Om det är någon det ska tas fram någon gång så nu, och det tycker vi gjorde sist. Absolut. Ny viktig match väntar nu, Kallinge, här hemma i Telenor Arena. 100 biljetter kvar bara i dagsläget. Härlig folkfest och väntar. Kan du köpa 100 och sälja då? Alltså, du och jag kan dela på inget. Ja, precis. Nej, då, det är svinkul att det är en riktig derbymatch när det är som det viktigaste också. Det är liksom, poängen är så sjukt viktig nu i slutet och det kommer bli en bra inramning, tror jag. Hur ska vi, nu har vi ju slagit Kallinge en gång, förlorat en gång och förlorat en gång på Isarden. Ja. Hur ska vi göra för att besegra Kallinge, tror du? Tycker vi ska fortsätta som vi spelar sist mot Åström, utan vinna den här kampen och jobba stenhårt, så kommer man få så här skitpuckar som kommer avgöra de här viktigare matcherna. Nu går vi in och gör det, och vi gör vårt på läktarna, Anders. Så absolut. Glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är tråkiga.